Tjena, tjena. Här är Wisman. Ja, där har vi en Svedak. Zoink! Här sitter vi, eller står vi i ett badkar. Ja. Eller bubbelpool mer eller mindre. Ja, en så kallad bubbelpool. Ja, det, som tur är så kommer det att komma vatten. Så ni ser, jag tror att han har, jag vet inte fan vad han har. Kan vi göra en sån här? Nej, vi kan inte. Jag tror att det här. Jo, jag kan faktiskt se vad det är för att det är aquamarin han har använt. Om du passar bra. Aqua. Om du tar add tool och sen alt klickar, då menar jag alt klickar, då så kan du se vad det blir. Se vad han har använt för material. Add tool där, så pang. Där ja. Så kör du uppe till vänster. Yes. Men vi tänkte väl teleportera oss iväg här nu i den här Stargaten. Ja. Fast inte riktigt. Så. skulle man klippt till nästa ställe. Ja. Nej, men det är rätt fantastiskt. Vill du visa huset här förresten innan? Ja, det är väldigt schysst där. Han har 4 tomter som han har byggt på. Kan vi gå ut lite här? För er som säger att det ser väldigt tyskt ut, så kan jag säga det att där står en skylt där uppe. Och det är precis vad det är. Ingen aning vad det betyder, men ja. Det surter det scheit. Sight, inte scheit. Men du hade någonting du ville visa mig. Ja. Här har du en matta förresten här inne. Ja, det har jag inte sett dem. Jag ska se. Nej, men detta är ingen matta. Detta är ju material han har lagt på. Ja, men det ja. Ser ut som en matta. Ja, men det är ju bara rubisite. Rubisite han har lagt där ju. Ja. Ja, det är ju ingen matta. Jag har ingen matta. Så här är det va. Nu tog han en genväg. Ja. E-knappen spammar man i sönder detta spelet, kan jag säga. Du kommer att slita ut den. Ja. Nu ska vi hitta rätt träd här. För det är det som man måste göra. Mm-hmm. För det går inte bara att hugga i den här gamla skogen. Men jag testar. Hallå? Nej. Hallå? Nej, han svarar inte heller någonting. Bra. Har du något träd här framme? Där nere har vi ett sånt träd. Hallå? Ja, hallå? Ett träd här borta. Nej. Oj. Siktar jag helt åt helvete med min enterhake. Ja. Ursäkta lite för lagget. Ja, vi hade lite problem med Wismans inspelning här, men det blev lite lagg. Men vi kan säga det att spelet är i stängd beta. Closed beta. Ja, så att det är inte ens på väg att vara färdigt än. Så att det är mycket de ska jobba på, och FPSen är ju en av sakerna de ska förbättra. Jag kan säga att jag, utan att ha något inspelningsprogram igång, ligger ner på 35 snitt med min ganska så bra dator. Ja, jag ligger på 20 nu när jag står still. Så att... Oj då. Om du tittar på det här trädet. Det är de här träden du ska leta efter om du ska ha ancient. Nu ska vi... Ja, men det är sånt han byggde som är vid vårt hus. Ja, precis. Ancient rootstock. Som en gran fast tjockare blad. Ja, det är bara att titta på. Det är ju lite... Kom till saken. Ja. Det är en sån här i alla fall. Jo, men det ser ut som granarna fast det är lite tjockare grenar sådär. Rotverket ser man också det på. Då får jag ändra till lootfliken, och då fick jag ancient rootstock där, ja. Ja. Mm. Och det är bara den där sorten som ger det. De är relativt sällsynta, ser jag när jag tittar mig omkring här, för jag ser inte fler. Gör jag inte. Nej, den där är rätt sällsynta. Mm. Sen behöver man ju vanliga träden också för att få heartwood. Ja. Om det är sånt där man ska bygga ihop och lite sådant. Ja, men vänta då ju för tusan. Jag tror det var sådana jag har letat efter faktiskt. Försökt hugga vanliga granarna och leta. Här borta har vi en. Så den kan jag hugga ner. Så tittarna får se. Ja,
Gör du det? Jag hann ju aldrig göra det förrän du högg ner det. Nej, men det är ju bara för du gick din väg. Här. Jag ska se, nu ser jag ju inte skillnad på de här jävla träden här. Jag hugger träd på morfå. Då får jag alltid någonting trevligt ifrån det. Det tråkiga det är, men chatten ska de ju också ändra under så man kan troligtvis ha vad man vill. Alltså i chattväg. Alltså lägga in vad man vill. Men nu ser vi, nu måste man hoppa mellan lootfliken så man ser att man är på rätt material och chattfliken för att kunna se vad folk pratar om. Jag brukar oftast vara i lootfliken. Ja, jag också. Men det tråkiga är att då missar man ju fruktansvärt mycket. Det trädet så annorlunda ut. Varför det för träd? Det tar vi. Loot! Så man ska titta efter dem i alla fall med stort rotverk och se lite... Ja, detta var en sån också. Där växer små grenar på den. Mm. Men den ser ut precis som ja, men jag har hittat asmånga här ju. Ja, de brukar komma i grupp av 5. Ja, jaha. Det har du slagit upp. Spring till mig. Ska jag visa. På gång. På gång. Det är på gång. Det är på gång. Jag är över 90 meter bort, ju gamle man. Spring. Spring fortare. De här som jag står in till här. Mm. Det är också sådana. Du ser att det växer små saker här på dem. Får man alltså, inte dem eller? Tittar du upp så ser du att de är vad ska man säga, smala grenverksak upp till. Ja, precis. Mm. De är också av ancient rootstock saken där. Ja. Jag hugger jag trädet bredvid här då. Mm. Nej, den får man hardwood av. Ja, aha, men jag fick det precis från en sån. Det kanske finns en viss procentchans att du får det då. Ja, det kan det vara i sig. Vi vet ju inte riktigt vad de håller på att ändra fram och tillbaka, men som sagt, just nu så är det ju så att allting, men grenverket var ju annorlunda på dem du hugger just nu jämfört med de som, ja. Men här är också sån, nästan. Jo, vi vet ju inte riktigt vad de... Du ser ju den där granen där borta. Ja, jag ser ett par stycken. Här ser jag flera stycken sådana. Mm, där har du en sån som ger ancient. Där kraschade mitt spel. Och då är det jävligt skönt att man har OBS att spela in i. Mm-hmm. Då är det bara precis att prata vidare medan man startar upp det. Ja, precis. För det så fortsätter bara. Ja, så slipper man klippa bort det. Nu satt jag och glömde jag kolla. Ja, jag fick ancient, ja. Här har något rött material på marken här. Jag tänkte utforska innan jag springer vidare. Jo, där är ju en del såna buggar där. Spelet hänger så jag hakar upp sig sådant fortfarande. Men som sagt, det är stängd beta. Spelet har så jävla lång väg att gå. Och det kommer nog att bli underbart i slutändan. Åja, det finns ju inte ens monster eller någonting. Jag menar, det, alltså, som jag har förstått det så ska det integreras i nya EverQuest sen också. Så att det kommer ju... Så som jag förstod det så skulle de ju köra... för jag tittade på en livestream. Mm. Och han berättade faktiskt väldigt, väldigt, väldigt mycket om spelet. Mm. Och så som jag förstod det så... Oj, är jag ändå här borta? Häftigt. Som du förstod det så... Så kommer han och... Kommer vi som spelare att kunna lägga upp quest. Alltså oj. Vi ska kunna göra questen. Oj, alltså göra egna quest då? Ja. För det är någonting som jag bara har sett i liksom... Alltså, ska jag säga text eller så här, bildchatter om man säger så på början av 2000-talet och där omkring. Ingenting som har blivit populärt efteråt, men jag tyckte det var helt jävla underbart. Mm, nej, så att låt säga det att du och jag ska bygga någonting. Mm. Och ja, men det, och sen nej, men vi skulle behöva det här materialet liksom. Mm. Då kan vi skicka iväg folk på quest. Att de fixar det åt oss och sen får de... Ja, alltså typ lite så här reward-saker och sådant. Ja. Men fan, vad coolt.
Varför har de inte det nu? Jag gör ett askult. Jag hittar Ancient här i alla fall. Står här, finns det ju många andra. Står här tokjukar med trädet. Se ifall den här... Nej. Fanns inte där i den här bojen. Åh, här är ett hus här mitt ute i skogen. Då måste jag ju springa dit bara för att se hur det ser ut. Nej men, vad har jag gjort? Jag har byggt runt ett träd. Ja, fan vad häftigt. Det är lite Peter Pan över det hela. Jag sprang ju på en sån här och då hade han ju byggt runt ett träd och neråt. Mm-hmm. Oj. Det här var riktigt snyggt gjort. Ja. Vi ska inte. Nej, du kan inte ta sakerna i kistan. Nej, jag tänkte inte det. Jag provade. Nej, alltså varför vi gör... Åh, vad häftigt då. Satt ut bord och stolar här uppe på en plattform. Varför man testar det är ju lite för att man är osäker och lite rädd att folk ska... Nej, vad häftigt. Kom ut till mig. Ja, jag var... Det är för att man är lite rädd att folk ska kunna ta saker på ens egna tomt. Jag ska se, var du... Där. Kolla här. Alltså det är såna små grejer som gör det så jävla skönt. Just det att han har byggt liksom en liten utrymme där under trappen bara. Vad snyggt byggt faktiskt det här med trapporna också. Ja, han har nu lagt... Nej! Här har ju fan booster. Jag tror det är meningen att han ska dela de här med andra. Han har till och med byggt sängar. Jag hittade ett hotell här i häromdagen. Åh, men detta är ju lite som ett hotell. Mm. Och sen har han lite sån här utsiktsplattform här uppe. Fan vad häftigt. Vad mycket blottar är på denna. Vi är van vid koppar på vår biom ju. De här har jag varit på mycket. Jag hade behövt vara på dem mycket tror jag. Där nere har du... där nere har ni... Du, ni. Nu får du bestämma dig. Du, ni allihop. Jag eller tittarna. Båda två. Båda två. Mitt många trill. Tittar har du en. Mitt trill är det där nere. Och där är ingen fall damage än. Nej. Gissningsvis så kommer det väl... Nej, vänta. Det så finns... här ser mitt trill ut. Nu ska se vad du till vägen. Ja, det är sant. Ja. Det finns ju... mitt trill behöver vi väl rätt fett också egentligen. Ska vi göra så att jag borrar och du hugger? Det kan vi göra. Ja. Så hjälps vi åt här. Hugger du? Jo. I EverQuest 2, vilket jag kör lite ibland, så finns det ju... Där är ingen fall damage där heller. Så troligtvis så kommer de inte att ha någon fall damage i spelet alls. Och det är rätt skönt för att jag vet inte varför, men jag tycker det är rätt skönt när det inte är fall damage, för det känns mer som att man kan leka liksom, eller vad fan man ska säga. Oj. Kolla här innanför. Det där är vad heter de? Ruby. Nej, det är inte Ruby, det är andra. Nej, det är inte Ruby site. Nej. Jo, Ruby site är det nog. Jaha, vilken är den vanliga röda då? Eller det där är en som man kan hitta som växer vid marken. Ja, du kan få ruby från Mithril också. Jaha, okej. Jo, det är ju diskvint. Det är skillnader mellan dem som inte... Diskvinten, nu fann jag ett eget ord här. Det får man ha. Ja, jag följer efter det här. Där har du ju... Ja, där har vi den, ja. Ja. Ja, nej. Det var ju synd att den där var att lådan var tom. Ja, vadå? För jag hade gjort dynamit. Åh, nej. Fan, vad häftigt det hade varit att se hur den fungerar. Nu ska vi se hur bra sickle jag har. Kan jag ta denna blomman? Ja, du kan ta alla med den där.
Ah, nice. Jo, nej, det är så jävla mycket upptäckta. Men som sagt, det kommer ju monster och sånt också. Så att detta kommer ju vara ett nästan, vad ska man säga, vanligt MMO egentligen. Och sen kommer de då slänga in sakerna ifrån Landmark nu. Så att Landmark, det är en sak vid sidan om. Det är liksom ingenting som ni kommer att märka av i eller vad ska man säga? Detta är ett tillägg till ett annat spel, kan man säga det? Ja. Ja. Ah, nu var det också. Oh, det är guld! Yes. Yes! It's mine! It's all mine! It's all mine! It's all mine! It's all mine! Get the fuck off my gold, man! Jo, nej, så att det... den här har vi också. Kobolt. Kobolt är någonting man behöver väldigt mycket av också, kan jag säga. Jo, nej, så att detta är egentligen inte ett spel i sig, utan detta som vi är inne på nu, det är ett tillägg till ett annat spel. Ja. Så att vi håller på att testa tillägget. Kan man säga så? Ja. Ja. Typ en DLC, fast ändå inte. Ja, nej, en del av spelet. En del. Det finns ju, de flesta MMOs, de har ju liksom någon slags av crafting och sådant. Mm. Och vad vi testar just nu, det är bara craftingen. Ja. Ja. Men fortfarande så ser jag fram emot monster och bygga svärd och rustning och... Mm, nej, det ska bli helt underbart när spelet kommer ut. Och som sagt, det kommer vara helt gratis. Det finns ju en prenumerationstjänst också man kan ha. Som gör att man får, vad är det, 500 av tryck på jag vet inte vad den får snabb kommando, den här jävlen. Nej, shoppingvagnen ner till vänster. Där, ja. Mm. Så ser du, vad står där uppe till höger? Balans. Ja, precis, noll. Ja, jag har 500. Jag har spelat andra spel som de har, nämligen, så att jag har pengar sedan tidigare. Men om man kör på prenumerationstjänsten som kommer att kosta 15 dollar, tror jag det var, i månaden. Mm. Eller euro, jag vet inte säkert. 15 dollar. Då kan man spela alla deras spel och så får man 500 av det här SC, Sony Cash, tror jag det står för. För det är Sony som är värd för detta spelet. Yes. Och då kan man då använda de här för att köpa lite saker. Då får man liksom det som tack för att man prenumererar. Och, men spelet kommer att vara gratis också. Mm. Så att det väljer man själv liksom vad man vill göra. Jag funderar faktiskt på att ta en prenumeration bara för att... Det är fränt. Nej, men alltså bara för liksom... Okej, om jag inte använder det på 3-4 månader och de här pengarna eller så. Men åh, fan, nu börjar jag bygga det och det. Ja, nej men fan vad bra. Här har jag Ruby site eller vad fan det är. Mm. En hel kista full med 15 000 ores för bara liksom 500 som man har fått gratis liksom då. Men de flesta kommer nog köra gratis och ja, ska vi vara ärlig så kanske jag kommer köra gratis ändå. Men det är bara för att jag bara kan spela varannan vecka, annars så hade jag ju kört. Mm. Nu slängde jag min snus. Jaha. Mm. Då får du ta en ny. Ja, en liten stund där. Låta läppen vila lite. Vad är detta guldiga här framme? Prova guld kanske? Mm, det hade varit kul om det låg så öppet. Men vi börjar med att... Börja! Man kan inte borra i vissa av stenarna har jag märkt. Så jag funderar på om det är så att de stenarna är... De här boulders, om det är något speciellt med dem. Man. Jag tror faktiskt inte riktigt här. Kanske de man kan spränga. Ja, det kan det vara. För att dynamiterna, det är ju... Det är synd att dina saker... Gud är det. Att dina saker försvann. Men som sagt... Man ska inte klaga. Det är closed beta. Mm. Detta är liksom ett test bara. För att se om det fungerar överhuvudtaget, spelet bara. Ja, det såg vi ju bara på din inspelning, att när mitt huvud stack upp där. Den tyckte jag var kul. Åh jävlar, varför går den så här? Fan vad skumt.
Men jag tycker det är jättekul att utforska årsen. Alltså, de lägger sig som bajssträngar fram och tillbaka. Nu hör jag något konstigt ljud. Var det du som vet? Ja. Får inte låta så? Jo. Nej, får inte låta så krämsch. Får det snälla djur på Gotland? Nej. Ja, precis när jag tog fram min sickel för att hugga den. Ja. Nej, det var yxan. Här har du. Kotten. Kotten. Hur fan går den? Crane's Clearwater. Kotten. Nej, hur går den? Jo. Cotton feels back home. When I was a little bit baby, my mama used to rock me in the cradle in the mold. Cotton feels back home. Ska vi försöka ta oss tillbaka kanske? When I was down in Louisiana, just about a mile from Texarkana. Kolla du kartan, vilket håll är? Ja, det är hittat. Det är hittat. Tror jag. Tror du. I för sig så har vi ju kanske, jag har en kvar. Så ja. Ja, Portal Shard. Mm. Zunk. Kan man då välja om man ska ta sig till en Spire? Ja, jag kan bara köra dit. Kan du inte välja huset? Nej. Men kan det vara så för att jag har två? Nu ska vi se här. När jag kommer fram till mitt hus. Det är så kul att upptäcka nya saker och lära sig. Men jag tror kanske mitt spel hängde sig. Jag vet inte. Nej då. Nu laddar det. Där. Så. Vi laddar en Nintendo! Som sagt, va, det är ju en beta det här. Mm. Vadå, kaffar igen? Nej, jag får igenom marken och sen... Jaha, den tycker jag är rolig. Men en sak som är bra där är att du hamnar ovanifrån igen och hamnar där du ska vara. Eller om du gräver ner under marken så hamnar du på... alltså man flyger tillbaka upp ovanifrån igen. Ja, precis. Och det tycker jag är underbart. Nej, det kostade mig bara igen att hamna i mitt hus. Kan det vara för att det inte är ditt hus? Kan vara så. Så ska du, det är nästan så att du ska regga tomten in till för att kunna teleportera dig. Eller i och för sig, det behöver du inte, för att vad kan du göra nu när jag är framme? När jag tog... Kan högerklicka på mitt namn i vännerlistan och teleportera dig till mig. Ja. Mm. Mycket teleport här nu för tillfället. Helt gratis, hade du kunnat göra det? Ja. Ja. Men det gör du inte. Nej, för det kommer vi på nu. Ja. Ja, men hur länge nu faller jag genom marken igen. Intressant. Hur länge har du spelat in egentligen? Är det dags att avsluta? 22 minuter. Jag vet inte hur långt avsnitt du vill ha. Vi bara hänger. Nu ska vi se. En sak ska jag göra, det se hur mycket koppar jag har. Jag har 21 000, och en dags upkeep kostar 300, så att jag har ju ganska gott om då i alla fall. Ja, jag funderade på om vi skulle lägga upp i något system sen senare. Med tanke på att man inte kan dela på volten. Mm. 70 dagar har jag till. Och jag har 7000. Då har vi gott om. Vad sa du med volten där? Ja? Nej, men det är väl att använda kistorna istället bara? Ja. Bygga fler kistor. Mm, alltså vi har ju... Den här går det ju, får det plats rätt mycket i. Mm. Och sen... ja, bygga en kista till så att... Volten är lite personliga saker och sånt man kan sätta i den, och sen får vi då. Men det som är bra med volten är att jag behöver inte forma material, utan jag kan ha allting. Eller jag behöver forma material givetvis. Mm. Men jag lägger in allting i volten, sen kan jag bara använda maskinerna. Mm. Men just nu så är det ju absolut ingen skillnad på att ha det på sig eller lägga i en volt, för du kan ju ha mycket som helst på dig. Ja. För tillfället. Sen kommer det ju att vara annorlunda. För att om man kollar på den här shoppen igen. Mm. Så fanns det, så man kunde typ köpa mer inventory och sådant. Där ja. Mm. Och det står till och med: this item will also be released as an in-game item. Så att det kommer inte vara så. Det kommer inte vara pay to win.
Utan det kommer vara liksom pay to slippa 3 timmars farm. Ja, slippa genvägs. Slipp 3 timmars farmande. Mm. Typ. Så att du kommer inte kunna köpa saker för att bli mäktigare än de andra, utan det var så, nej, jag orkar inte mina i 5 timmar. Ja, men då köper jag sakerna direkt istället. Det funkar ju när man prenumererar. Ja, för då får man ju gratis cash också ju. Ja. Mm. Man kan ju köpa cash också. Men någonting, alltså, tycker man att ett spel är bra, då ska man prenumerera. Ja, och det roliga är... För det främjar ju faktiskt dem då. Att... Detta är ju en All Access-prenumeration också. Mm. Så att det är ju inte bara detta spelet som du får membership i. Utan det är ju alla Sonys spel, eller många av dem i alla fall. Jag såg en lista och det var jättemånga spelen. Så du är ju member, alltså betalande member i många av de spelen om du kör en prenumeration. Och en prenumeration, det var $15 eller euro, eller vad fan det var. Mm. Och då har du tillgång till alla deras spel. Och jag kan säga, där är flera. Det är något superhjältespel som jag tycker är så jävla roligt också. Som jag tyvärr kör för sällan. Men där är jättemånga roliga spel de har som man kan köra på. Mm. Så att, ja, nej, jag rekommenderar prenumerationen när den väl är... Men, när spelet är släppt, faktiskt. Nu ska vi nog avsluta. Nej, tyvärr. Vi pratar en timme till. Jag har så mycket jag vill säga. Ja, men då får vi ta det i nästa. Ja. Ja, men bara för det måste jag göra. Hänga i taket lite. Åh, vart en Superman. I'm hanging around. Yes, yes. Ha endast... det bra och... Ja, ja, säga som Svedak. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock. Precis. Zoink! Ha ha ha.